lyftningen bort mot Camara Jönsson som gör mål. Mm. 1-0 för Trelleborg. Salif Camara Jönsson. Bet man sig fast runt Frejs straffområde. Var inte fina inlägg. Sista från Brorsson. Camara Jönsson sitter sig loss från bevakningen. Lyckas på volley. Skickar in den där mellan benen på Atanaskovic. Straff. Och en jättemöjlighet då för Frej att kvittera. Ska få chansen från 11 meter. Sosse mot Persson. Och Sosse är säkerheten själv. Det är kvitterat på Vångavallen 1-1. Wallanders inlägg mot Camara Jönsson som vinner duellen i luften. Jovanovic är där. Jovanovic i mål! Ja, repliken kommer blixtsnabbt. Wallander, Camara Jönsson och Jovanovic. Skjuter mellan benen på Biström. Tar kort för Atanaskovic. Sjätte målet den här säsongen för Jovanovic. Och Trelleborg kommer att få möjligheten att göra 3-1 från straffpunkten. Jovanovic med eget genombrott. Spång fäller ut högerbenet. Och Pode skickar dit den för 3-1. Ny seger på hemmaplan. På väg upp på femte plats då i tabellen. Kan bli 2 mål för Camara Jönsson, vilket det blir. Han får stå ohotad vid den bortre stolpen. Camara Jönsson nickar in sitt andra mål i matchen. Ja, han har hittat målformen igen. Pode som skarvar fram. Ingen offside på Camara Jönsson som placerar in den tätt in till stolpen.